För de bästa FIFA coins och pointsen på marknaden, gå in på golda.com. Använd rabattkoden TRUSTFIFA för en fräsch rabatt. Yeah, boy. Välkomna allihopa ska ni vara till en ny episod av vägen till division 1. Som vi ser på transferlistan här så har vi sålt en hel del. Vi har sålt massa av våra bra spelare, ja, bland annat Özil. Alltså alla våra bästa i princip är sålda. Och lite här som inte har blivit sålt. Vi slänger upp dem en gång till och sen hur som helst så har jag ju tabbat mig rejält. Sterling Squad Building Challenge har gått ut. Jag somnade helt enkelt den kvällen då jag tänkte göra det, vilket var den sista kvällen som han fanns överhuvudtaget. Det blir ingenting med honom, han är försvunnen, borta. Och vi skickade alltså in ett helt, vad var det, England-lag i onödan. Så det är lite surt, men det är sånt man får ta. Istället så hade jag tänkt att vi ska fixa den nya månadens spelare i Premier League. Det är ju Son, hans lila kort då. Jag tycker vi fixar allting i den här episoden så vi inte failar som den förra gången. Så helt enkelt så börjar vi med Premier League här då. Så det här är väl det bästa som vi har i vår klubb för tillfället. På något sätt så måste vi få upp betyget med 1 och få in en Tottenham-spelare. Så jag vet inte om de har någon billig mittback, vi kan ju testa och kolla här. Jag tror att vi kommer kunna ha laget så här, så det är bara en Lamela som vi måste köpa då. Så vi går in på marknaden och kollar det snabbt. Så där har vi laget som vi kan lägga in Lamela där, köpt för 2500 varenda som vi behövde köpa. Så vi skickar in den truppen där. Sen kan vi göra den här 11 länder, byta ut en trupp med spelare från 11 länder och minst 2 ligor. Kör vi igång med den. 2000 years later. Yes, då är vi till slut klara med den här. Det blev en jävla massa grejer att åka lägga in spelare från samma land och sån här skit. Och det måste vara 11 olika, så det blev lite så här drygt. Det tog lite tid, men till slut är vi klara och får belöningen för den. Då är det bara Sydkorea kvar, så vi tar och gör det nu. 12 seconds later. Så där har vi vårt sydkoreanska lag klart. Det lämnar vi in nu. De är så sjukt jävla dyra, ni ser hur mycket coins som har dragits från min klubb. Alltså det är helt galet det här med de här squad building challengen. Men där får vi i alla fall vår lila Son. Så det gillar vi ju starkt, skicka den till klubben där. Så här har vi fått lite paket, så vi tar och öppnar dem. Får vi ju tack vare den här squad building challengen. Kan vi få någonting tillbaka? Inte så stor flair där, utan vi får Wood. I alla fall skickar allt det till klubben. Och så tar vi nästa pack nu då. Bara en sällsynt i det här packet. Men vi får en rare spelare i alla fall. Och det är Savic i Atletico Madrid. Härligt, härligt. Och vad får vi i det här packet? Vi får en rare spelare och det är en vänstermitt spansk Villarreal. Det är Castillejo. Snabb är han i alla fall, så det gillar vi ju. Spar allt det och kan snabbställa den där Costa. Och öppnar det sista packet nu då. Och i det får vi en målvakt som är Sorrentino. 80-rated målvakt, helt okej. Men boys, så här ser laget ut som jag har tänkt bygga. Rätt så tomt nu, massa lånespelare. Men jag tar och köper alla spelare som jag behöver, så kommer jag tillbaka sen. Så bam! Här har vi vårt lag nu och det ser riktigt saftigt ut. Jag är inte så säker på formationen, har inte testat den på ett tag. Inte alls på FIFA 17. Så vi får hoppas att den är bra. I den här episoden hinner vi med en match, inte mer. Du kör den i divisionsspelet, fortsätter att trycka på där. Sen om det här laget presterar bra, så tänker jag att i nästa episod så testar vi att kvalificera till FUT Champions. Men i alla fall, vi tar och hoppar in till matchen. Och min motståndare kör på för det mesta ett BPL-lag med Alex Hunter på topp. Budgetlag får man väl säga, Rashford på forward som CF liksom, inte positionsändrat eller sådär. Sen lite röda länkar där nere med två mittbackar. Så ja, han kanske är ny till det här spelet. Vi är trots allt i division 10. Så vi får se hur den här matchen går nu.
Alltså vad är det som händer? Alltså första minuten, första inlägget, ingen går mot bollen och Alex Hunter gör mål mot mig. Bra start, boys. Bra start. Tror webcamen dog där, så jag vet inte om ni har fått leva med att se helt utan min webcam. Starta om den nu i alla fall, så nu tror jag att den ska spela in som den ska. Ber om ursäkt för det. Där har Sterling, bra räddning av hans målvakt. Där har snett något bakåt till Son. Alltså vilken sjuk jävla räddning. Tappar kontrollen och allting. Det går ju käpprätt åt helvete just nu. Jag tappar det helt. Passar den rätt ut till Sterling som finessar den. Alltså han räddar allt. Det är ju så i varje jävla match alltså. Alltså vi har ju övertagit den matchen helt klart. Han har ju ingenting. Han har haft sitt enda skott, sitt enda läge ut mål på det. Men vi har inte fått till det hittills. Vi har 6 skott, 4 på mål. Lite mindre boll in hav. Så ja, vi ska ju såklart vinna den här matchen. Vi trycker in 2 kassar i andra nu. Alltså han får frispark för allt. Jag får panik på den här målvakten. Alltså varför? Hur kan man blanda ihop målvakt och domare? I alla fall jag får panik på domaren och jag får panik på... att jag inte kan snacka just nu. Men där har vi i alla fall en riktigt fint spel. Son som bara 3 stjärna finter, vilket jag inte gillar. Och Sterling som är så jävla svag att han inte kan hålla i bollen. Så får han inspark också. Så ja, nu måste det bli mål. Där! Jag förstår inte. Och såklart så går den till hans back. Nu då. Son! Vilket värdelöst jävla avslut. Ska det där vara 88 i skott? Där då, nickar över såklart. Där istället, räddar han igen. Och så nickar han utanför. Alltså vad är detta för jävla match? Nu då, Sterling, vi kan ju inte missa ett till friläge. Där har vi i alla fall 1-1. Ja, nu håller vi i alla fall inte på att förlora den här jävla matchen. Alltså jag får panik. Hur kunde det ta 90 minuter för oss att sätta ett jävla mål mot den här killen? Det är det jag inte förstår. Hörnan där och istället Daniel Alves på nicken kommer inte vinna någon nickduell överhuvudtaget. Och domaren blåser av. Att vi spelar 1-1 i den här matchen är ju bland det sjukaste jag har varit med om. Även om statsen inte är så övertalande. Den visar att jag har ett övertag, men alltså inte hur mycket övertaget var. Men hur som helst, tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att lämna like, prenumerera på mig om ni inte redan gjort det. Följ mig på Twitter, håll uppdaterad för nästa episod. Hörs vi snart, boys.